Tjena, tjena och gubbar, välkommen till lite mer Euro Truck Simulator här på min kanal. Jajamensan, så är fallet. Och det går lika bra som det alltid gör. Det är helt sjukt hur bra respons ni ger mig. Det är lika galet som alltid. Och därför tänker jag att skulle vi kunna få 200 likes på den här videon också. För idag så ska vi faktiskt göra någonting som väldigt många har kommenterat om. Väldigt många har bett mig göra. Jo, vi ska faktiskt bygga en ny lastbil. Men inte vilken lastbil som helst. Vi ska bygga en tandem lastbil. Vad jag har hört så ska det vara lite mer komplicerat än att köra en vanlig Link-lastbil, som det så fint heter. Jag la ut en video för ganska länge sedan där jag trodde det var så att jag körde en tandemlastbil, men det var bara en helt vanlig Link-lastbil. Men i den här videon så ska jag faktiskt bygga en tandemlastbil. Jajamensan. Så vi kör igång. Men som jag nämnde, jag gjorde en video för ett bra tag sedan som jag trodde var en tandemlastbil, men det var inte riktigt vad det var för någonting. Det var en helt vanlig Link-lastbil. Men vi ska bygga en utav en... Vad jag har märkt funkar bäst är den här modellen, tror jag. Eller så var det bara... Det är den modellen, ja. För tydligen, den här tandem-modden som jag laddade hem, den funkar inte riktigt som den ska till alla lastbilar. Jag tror inte vi kan köra topline. Eller? Jo, det kan vi göra. Men den här tandem-modden verkar bugga på vissa bilar. Men på den här bilen har jag märkt att den funkar väldigt bra på den här. Vi ska köra fett många hjul. Typ där, blir bra. Motor kör vi med vanlig 730 hästkrafters. Nice. Och sen ska vi köra sexväxlad. För att jag har planer att i framtiden börja köra H-växel. Och då vill jag köra sexväxlad så jag slipper hålla på med det här med... Ja, jag vet inte vad det heter så jag ska inte säga någonting. Men... När man får hålla på och dubbelkoppla och ha sig. Det har inte jag riktigt orken till. Men vi ska i alla fall köra en sån här exclusive hytt. Och egentligen nästan det enda som är special special med den här modden när det kommer till bla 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 tandem modden. Så är det just att du kan välja de här chassidelarna. Och sen så kommer det lite tilläggsgrejer i själva när du ska modda karossen. Och det är så att alla mods jag använder finns ner i beskrivningen i modlistan. Så innan ni börjar fråga om vad heter modden, vart laddar man ner den, checka modlistan, den finns där. Så fort jag lägger till en mod så läggs den till i modlistan. Det är ingenting jag missar liksom. Det där. Nu ska vi se, nu ska vi välja en schysst lack här. Vi kör på den här. Den här lastbilen kommer liksom inte vara något speciellt utseendemässigt. För att tyvärr så är det så att tandemskåpet går att modda. Att byta skin på. Men jag har inte fattat hur man gör. Alltså jag har letat hur länge som helst för att försöka hitta hur man byter skin på tandemskåpet. Men jag hittar inte. Det finns säkert mods att ladda hem redan. Men ja, jag har inte hittat det i alla fall. Men ja, det är så här det kommer se ut. Där kanske, ja precis. Det är så här det kommer se ut. Det kommer stå Eurotruck SCS Software Transport Eurotruck Tracking. Svårare än så kommer det inte vara. Tyvärr. Så den här lastbilen kommer inte vara den här fetaste Alabama lastbilen som finns. Men vi kommer i alla fall ha två stycken feta seedpeeper. Yes, for sure. Som går rätt upp i luften. Och sen är det ju det här standard. Fixa till karossen lite hur den ser snygg ut. Så kör vi truck color på den här baren här. Finns det? Ja, vi kör väl på den då. Så ska vi på med det vanliga. Lite schyssta lampor. Inget svårare än så. Sen är det ju de som gnäller när jag kör på dem. På de runda lamporna. Så jag kommer väl kanske skippa i den här videon. Jag ska se vad har jag för fyrkantiga lampor ens. Ja, jag har inte så mycket. Vi kör på de här. Det är de jag alltid har. Och de ser snygga ut och de funkar. Och ja, det är bra lampor helt enkelt. Så jag tänker fortsätta köra med dem. Så får folk skriva och tycka och tänka vad de vill. För det är faktiskt så bra det är. Att man faktiskt får tycka och tänka vad man vill. Och sen så, bara för the memes eller vad man ska säga, bara för att det är snyggt, ska vi köra med Michelin-gubbar. For sure. Sen är det bara tillbehör uppe på, men vi kör så där. Och sen så vill vi ha en keps. Jag har inte mycket design till den här lastbilen, kan jag faktiskt tillägga. Så det kommer inte gå att göra så där jättemycket. Det är typ så gott som allt som går att göra kommer jag göra på den. Det där är fett. Där kan vi inte ändra någonting för då försvinner vårt lilla emblem där och det vill jag ha. Tycker jag är fint. Sen vill vi ha bullbar, standard. Kör vi wrestler för det är typ den jag tycker är fetast. Här vill vi ha... Vi kör på King of the Road. Hell yeah. Sen vill vi ha... Där tycker jag inte jag är snyggt. Inte det där heller. Vi kör på Dragonfly. Eller om vi skippar det där helt. Den där kan vi i alla fall köra på.
Och sen vill vi ha vanliga vita lampor där nere. White strobe vill vi inte ha. Vi kör på de här. De kör vi på. Kommer i alla fall lysa lite snyggt längst ner. Ni har sett det förut. Jag har gjort det förut. Det är inte första gången jag bygger om en lastbil just sen. Kör på den. Blir bra. Byta däck på där också. Inte bara det bak. Där ska vi inte ändra igen, för det har vi redan gjort. Ska vi ha något litet gulligt krom där? Nej, det tror jag inte. Ska vi köra krom på den? Nej, det ska vi inte. Vi ska köra färg. Här, det där är inuti. Kan vi köra något coolt där? Nej, det är den här fula kepsen som gäller. Jag tycker inte om den här kepsen, men det var den enda som fanns. Någon keps måste jag ju ha, annars vet jag ju inte. Sen måste vi köra lite sån här Scania-emblem i fronten. I mitten vill vi ha den här lite mer special Scanian. Den kommer lysa lite snyggt så där i kupén. Vi har något snyggt här bak också. Vad finns det för kul på den? Vill ju ha något Scania-aktigt där också säkert. Så vi kör en sån då. V8 Power. Yeah. Jag vet inte om jag valde en V8-motor. Det gjorde jag säkert. Jag skulle tro det. Ja, finns inte så mycket vi kan göra utvändigt nu. Trycka dit sexy krom här. Ska vi göra det? Nej, jag tycker inte det är snyggt. Och det finns inte de där coola... Alltså det är en ganska tråkig lastbil i sig. Men det är den enda som tandem moddmärke funkar för mig. Och det är därför jag väljer den. Men den får se ut så här. Riktigt ful egentligen. Men ja, vi kör på det. GPS, yes, vi vill ha. Kan vi trycka dit våran fina sticker? Yes, det kan vi göra. Så det står komponen framrutan. Wonderbound vill vi ha. Pina colada, that's the way I go. Sen vad finns det mer? Kan vi bompa dit ett bord kanske? Se om det kraschar. Gör det där. Nej, det gjorde det inte. Det finns ingen bredare, coolare bord. De täcker hela skiten. Typ där. Jajamensan. Åh, ni vet vad som gäller. Det finns bara en sak som passar i framrutan. Och det är poppis. Jag vet att ni älskar poppis. Så där får bli bra. Ska vi ha lite julpynt? Det är ju ändå 2 december. Så en tree, en Christmas tree. There we go. Kan vi mer ha på instrumentbrädan? Någonting fräsigt, typ lite vattenflaska? Nej, det kan man ju inte dricka. Vi måste ju ha en Cola Zero stå där. Mm-mm. Så är fallet, va? Ska vi ha mer? Ska vi köra på... Finns så mycket skit att lägga fram utan. Om ni undrar vad den modden heter med allt skit, så heter den Sissel Megapack. Finns också i modlistan. Kan lägga en plånbok där. Vill vi ha något skit här borta? Där kan vi ha en... kan jag få träffa där? Där vill vi ha en tablet, kanske? Nähä, vad heter den då? Sticker ut lite där, men det är shit the same. Sen en till liten pryl här måste vi ha för att fylla ut det lilla tomrummet. Vad ska vi köra på? Ska vi köra på... Jag röker inte, så inga cigaretter i alla fall. Det är en sak som är säker. No cigarettes, vet du, för jag don't smoke, liksom. Kan ha en liten hula där. Jag kör på Bender där. Ja, han kan stå där och se glad ut. Här nere vill vi ha en kaffemugg like always. Så vill vi ha... Vad finns det? V8-mugg. Ja, det kan vi ha där. Sure. Och där vill vi ha... Vad vill vi ha där? Vi vill ha en gammal sleten pizza där. Nej, det kan vi inte ha. Det är ju äckligt ju. Köp min fina cowboyhatt där. Nej, det vill jag ha där egentligen. Skitsamma. Här vill vi ha... Vi vill ha rent på golvet i den här lastbilen. För en gångs skull så vill vi ha rent på golvet. Det är nog första lastbilen som jag har rent på golvet i så fall. Brukar jag alltid ha en massa skit. Köpa Mighty Griffin. Den är snygg. Vänta, nu kan jag ha andra kepsar. Ha, det jag råkar skriva V8 kanske. Det hade jag nog gjort. Kan jag inte byta färg i... För det ska vara någon sån här knapp som typ är halvt inne i kupén. Det kanske bara är på SL... Den här konstiga lastbilen. Ratt. Men vill jag ha belysning igen? Ska vi köra på lights? Men då får jag ingen gardin. Jag vill ha gardin. Oh, rörigt värre. Och jag kan inte få... Okej. Ja. Nej. Nu ska vi ut och köra lite tandem här. Inte tandem drifting. Det kan jag trycka som en blast. Det vart inte skitful. Skulle jag inte påstå. Men det vart inte så här wow... Men den vart helt okej. Okay. Jag vill köra min nya lastbil såklart. Var ska vi parkera den då? För den står i Finland. Eller har vi någon plats i Sverige? Vi har just Östersund. Då får lastbilen stå där. Njut av din nya lastbil. Tack så mycket. Min första tandemlastbil. Men det finns en till grej vi måste göra innan vi kan köra den här tandemlastbilen. Det är att köpa ett tandemsläpp såklart. Vi kan ju köra släpp som företagen ger oss. Men jag skulle egentligen vilja köpa ett eget tandemsläpp. Nej, men oftast babblar folk om Dolly. Vad innebär Dolly? Är det någonting coolt eller?
Är det något man vill ha? För det hör jag ofta så här. Folk kommenterar bara, ja, Dolly, det är bra när det är halt, när det är blött. Vad gör det egentligen? Jag är sån total noob när det kommer till lastbilar och sånt, så jag kan inte svara riktigt på det. Men vi kör så här. Tråkigt släp, för jag kan inte välja annan. Kan jag byta? Nej, jag kan inte göra någonting med färgerna. Men vi köper det här släpet. Ställer vi det också i Östersund då, med min fina tandem lastbil. Så. Och nu ska vi äntligen ut och leka. Sådär ja, titta här. Här har vi äntligen en tandemlastbil som har varit sånt otroligt, otroligt kommenterande om. Kompan, kör tandem, köp en tandemlastbil. Tandem, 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 tandem. Titta, jag hoppas i alla fall att jag är rätt nu. Är jag rätt ute så lämna en kommentar och en like på att jag äntligen är rätt ute när det kommer till tandem. Är jag det? Förhoppningsvis. Annars vet inte vad. Men vi ska ta ett jobb i alla fall. Nu tror jag i alla fall att jag äntligen har ett tandemsläp. Det har varit väldigt mycket prat om att jag ska skaffa tandem och sådär. Så jag hoppas faktiskt på att det är det jag har nu. Åh, nu spöregnar det fint. Jag tror jag är dåligt med luft i systemet, för det blippar och har sig hela tiden. Men nu tror jag faktiskt att vi för en gångs skull har ett riktigt tandemsläp. Och vi har ett jobb och vi ska köra från Östersund till Sundsvall. Jag tar inga längre rutter i sån här videor där jag bygger lastbilar. För är det så att jag liksom bygger en lastbil, då tar det väldigt lång tid. Och sen så ska jag köra, då tar det väldigt lång tid. Så videorna blir väldigt långa då. Så vi gör faktiskt så att när jag bygger en lastbil så tar vi inga längre rutter. Och sen ska jag för första gången köra tandem. Så jag kan inte ta en jättelång rutter, som att jag är så orutinerad på den här typen av bilar. Sen har jag gjort så att jag har laddat ner en annan karta, eller en annan värld om man ska säga. En annan värld som heter någonting med Utopia. Någon så här jättemysig, värdaktig grej. Om ni vill se mig köra den i en Let's Play, så skriv en kommentar så löser vi det. För då kommer det inte vara promods, det kommer inte vara i Sverige eller någonting, utan det kommer vara en helt annan karta. Vill ni se mig köra, skriv det nedanför så fixar vi det. Men då blir det en helt straight out of Let's Play. Utan då kommer jag inte fuska temat och pengar eller någonting sånt. Utan då kommer vi börja från botten till toppen. Till att vi får råd att köpa en egen lastbil. Vilket jag oftast har fuskat till mig nu för tiden. Jävlar, var den bobblar du. Wow. Kan inte köra så här fort med den här, känner jag. Wow. Ser ni den lastbilen bara woo, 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 woo. Har det någonting med Dolly att göra? Är det någonting jag måste göra med den? Känns så sjukt wobbligt. Varför gör det där? Nu ser jag hela släpet hoppa i silet. Tycker inte släpet om snö eller? What the hell? Varför är det så för? Är det någon som vet? Skriv en kommentar. För det känns ju riktigt obehagligt, det gör det. Kan jag inte köra så fort, eller? Jag kör ju enligt hastighetsbegränsningarna. För jag var inne och tittade inställningar och då fanns någonting lyft och sänk axel. Jag provade att trycka på det, men det hände absolut ingenting. Se om vi kan hitta någonstans där vi kan stanna och kika på det. Eller så får jag ta det i nästa video. Vi får köra lite så här wobbligt kanske. Jag vet inte. Jag måste ha någonting med den här Dolly när jag gör någonting. Jag vet inte ens vad det är. Men jag har hört att många pratar om det. I kommentarerna. För jag har absolut ingen aning om vad fan Dolly är för någonting. Dolly Parton eller? Är det hon som ligger i släpet eller? Är det det som innebär med Dolly? Man har Dolly Parton i släpet. Det känns ju riktigt läbbigt, det gör det ju. Så fort jag kommer över 70, då börjar den. Gömt. Vi ska få köra vår lilla rutt nu. Får du hoppa och skutta som det gör. Jag kikade inställningen, jag hittade ingenting om att typ fixa någonting med någon Dolly. Sänka eller höja någon Dolly grej. Ni vet det där. Ni är proffs på det där. Ni har i alla fall koll på det. Jämfört med vad en annan har. Jag har absolut noll koll.
Noll fucking koll. Nej, ska vi inte svära så där fint som jag gjorde under is, men jag fattar vad jag menar. Ni ser ju min lilla bänder som står, han bara wow, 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 wow. Nej, vi ska få köra till Sundsvall. Nu är vi i Bräcke. Vad är det för liten byhåla? Det känns inte stort. Det känns typ som lilla Fällingsbro här utanför Arboga, lilla Bräcke liksom. Eller typ Valskog. Det känns inte stort det här egentligen. Jag har redan åkt igenom lilla Bräcke. Är det någon där ute som är från Bräcke? Det är så vad skriv det. Och är lite Bräcke egentligen. Om man kan lägga till Bräcke så kan de nog ta med lägga till Arboga också. Alltså det här var bara jätteläbbigt att köra. Om man tittar utifrån. Då är det ju släpet längst bak som inte riktigt vill gå som det ska. Känns det som faktiskt. Mitten, alltså den på min lastbil, den verkar ju hålla sig lite bättre i alla fall. Men den, alltså ni ser ju där bak. Den bara flopp, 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 flopp. Ah, lämna en like för flopp, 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 flopp. Så blir jag glad. Kan vi nå 200 likes för flopp, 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 då skulle jag bli förvånad. Hashtag flopp, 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 flopp. Eller så kan ni lämna like för tandem. Det går ju också. Då blir jag också glad. Men nu har jag för kört den efterlängtade tandemen som ni så glatt har tjatat om. Och den modden finns i min modlista, så innan ni frågar så finns den där. Precis som alla andra länkar, till exempel min Discord, min Instagram och allting sånt där som kan vara kul att vara med på. Instagram kommer det bli Q&As på, alltså jag kommer köra ut frågor till Q&As till YouTube. Och på Discord så har vi bara allmänt chill och allmänt gutt och alla har det bra och det är ingen som är dryg eller någonting sånt. Det är kanske inte så bra att du säger så, för då kanske det kommer in någon där och bara, du ska vara dryg. Nej, jag tror inte det. Det känns inte som att mina följare är den typen. Ni känns fett awesome. Faktiskt. Det gör ni. Ja, fint att köra över den här bron, eller vad man ska säga med. Jag får köra snabbare, men jag tänker inte köra snabbare, för då kommer jag dö. Men jag känner i alla fall att jag blir lite duktigare för var dag som går på att köra det här. Faktiskt. Utan att låta dryg eller någonting. Men i början då var jag ju riktigt kass på det. Men det känns som att jag blir duktigare och duktigare i alla fall. Jag tänker mer på trafiken. Jag håller koll på bilar framför. Jag bromsar mer i tid och allting sådär. För det var länge sedan jag typ körde in i arslet på en bil. Eller ja, jag gjorde det väl typ i förra videon. Men det var ju för att jag körde den där sjukt trimmade Volvo-bilen. Som inte gick och bromsa med. Men utöver det, när jag kör eldvalen lastbilar så här, då har jag faktiskt blivit lite duktigare på att hålla avstånd. Och faktiskt bromsa i tid. Skulle jag påstå. Men jag kanske bara snackar skit. Maybe baby. Jädra vad trafik det var här. Och jag kom ju av med min wobbliga lastbil som var... Nej, men jag hittade ju det här lyft och sänk axeln. Måste man stå still när man gör det? Det känns ju för sig ganska logiskt. För jag provade att trycka på de knapparna, men det hände absolut nada. Gjorde det. Det hände ingenting. Jag antar att man måste stå still. Så om jag provar att typ trycka på den nu. Bo!
Bara för att jag pratar om att jag är duktig på att stanna så kör jag in i arslet på han. Ah, ja, okej, okay, jag tar tillbaka det. Vi ser om det händer någon skillnad om jag trycker på den. Ja, den där åker ner. På lastbilen kan jag inte höja och sänka någonting, men på släpet kan jag det. Det ser ni ju nu. Nu höjer den sig. Och där sänker den sig. Men den är fortfarande wobblig. Gumt. Länge ska vi stå här nu då? Nu kommer inte han åka som jag körde in i arslet på. Nej, då får du flytta på dig. Jädra! Mupp! Hallå, nu! Nu dög du att köra. Fick du whiplash eller? Och still i korsningen 20 år. Nej, nu ska man inte vara sån. Det var faktiskt mitt fel. Och jag trodde att jag var duktig på bromsen med. Nu är vi i Sundsvall. Och det är väldigt många som har kommenterat att de vill att jag åker i Sundsvall. Och nu gör vi det! Do you like what you see? Känner du igen dig? Känner du liksom att där bor jag i den högra porten där? Där har jag köpt vinegummi av en konstig gubbe. Nej. Där körde jag inte in i arslet på någon i alla fall. För det var ett rödljus som jag var först i. Jag vet inte riktigt hur man hanterar de här släpen. Verkar ju gå bra i alla fall. Verkar inte som att jag har slagit i släpet så mycket. Kom igen, håll dig grön, håll dig grön, håll dig grön, håll dig grön, du håller dig grön, grymt. Duktigt rödljus. E4-an. Jag vet att jag kör lite för fort, typ 5 km i timmen sådär. Men det är så det är, när man är busig. Jag försöker lära mig sitta lite längre bort ifrån ratten, för när jag har tittat mina videos, hur jag suttit när jag spelat, jag suttit och mig liksom ingen. Nu sitter jag lite längre bak, så nu får jag lite mer kontroll of the wheel. Åh ja. Let's move! Nu ska vi upp här. Därför jag ligger i den här filen faktiskt. Jajamensan, nu ska vi se hur det här går. Med det här stora tandemsläpet. Tajta utrymmen och grej. Det verkar gått helt okej. Okay. Jag är typ framme. Är det deckartrans som vanligt? Nej! För en gång skulle det inte deckartrans. Det brukar alltid vara det. Det brukar alltid vara deckartrans jag kör för. Men nu verkar det vara Nordstad. Vad heter det? Nord någonting. Nordsken. Så heter det. Då ska vi in här. Och jag tänker inte köra på att jag ska hålla på och backa in med något tandemsläp inte. Nej. Det känns inte optimalt. Inte för mig i alla fall. Men vi kör den i alla fall. Det är lite utmaning för mig. Verkar ju fått in släpet helt okej i alla fall. Och nu kommer det. Alltså det är så. Jag har inte riktigt fattat hur tandemsläpet rör på sig. Jämt emot vad, hur lastbilen rör på sig. Vi kör någon liten så här smygis in här. Se hur modden ens liksom funkar med det här. Det verkar inte ens funka med den här modden för släpet. Hur långt fram ska jag stå? Det verkar inte funka med den här modden att göra så här. Ja, visa resultat. Kolla vad bra det gick finemang. Och om du gillar vad den här såg i den här videon så får du inte glömma att gilla, dela och prenumerera såklart. Och kika in Discord och Instagram, alltså den fint ner i beskrivningen. Och vi har äntligen kört tandem. Om du gillar det, glöm inte som sagt allting det där jag sa. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej, lär upp dig. Booyah! Ja, då har vi kört tandem i alla fall. Och det gick väl sådär. Det gick väl... Ja. Det var ju inte så att någon dog i alla fall, hoppas jag. I alla fall, ja, han kom ju i vägen med rödljuset.